Jag heter Anna och är plåstertant här på sjukhuset. Ja. Ja. Det ser ut som en brännskada. Ja. Ja. Vad har du bränt dig på? Jag tappade nudlarna. Nej, hade du ätit något? Nej. Åh, vad tokigt. Mm, vi försökte kyla det med kallt vatten. Jag hade läst jättebra någonstans att man kunde göra det. För under de första 20 minuterna så har man en chans att göra skadan lite mindre djup. Mm. Och sen så är det väldigt skönt om man fortsätter att kyla, för att det brukar göra lite mindre ont med svalt. Mm. Så att nu så ska vi ta och tvätta benet och lägga på ett förband. Och då kommer det göra mindre ont. För man har lite ont när det ligger helt öppet med luften. Så att då kommer jag tvätta med tvål och vatten. Gör det ont? Det kommer att svida lite. Men nu har ju du fått medicin här på akuten. Och det kommer att hjälpa lite grann. Så vill jag lägga så här också, så att du inte blir våt på byxorna när du är här. För jag ska ta och tvätta med mycket vatten. För då gör det lite mindre ont på dig. Så då tar jag ljummet vatten. Ja. Och det är helt okej att vara rädd. Rädd får man vara. Mm. Men man ska veta att vi gör ju det här för att det måste bli rent. Mm. Mm. Så då ska vi bara tvätta lite till och ta bort tvålen här. För vi vill inte ha några tvålrester i såret. Nej. Nej. Så då får det bra. Ja. Mm. Så då är jag klar. Och då brukar jag använda den här och torka lite försiktigt runt omkring. Jaha. Varför använder du den? För att jag kan inte tejpa där det är vått runt omkring. Jaha. Ja. Varför har du ett så stort plåster? Jo, för att när huden har lossnat, då kommer ju allt vatten ifrån din kropp ut. Ja. Och då måste vi ha sådana här skumgummi som suger upp vattnet. Och då här är som en disktrasa ungefär. Och då ska den vara lite större än skadan. Går du att duscha med? Nej. Nej. Det här ska ju vara så torrt. Mm. Och då får man gå tillbaka och tvätta med tvättlappar. Då får man tvätta lite grann. Så man kan inte duscha? Nej, man kan inte duscha. Hur länge ska jag ha det här på morgonen? Ja, nu ska vi träffas 2 gånger i veckan. Ja. Ja, så nu ska vi ha det här i 3 eller 4 dagar. Så träffas vi och sen gör vi samma sak. Vi tar av, tvättar, lägger på ett nytt. Och det kommer vara så i ungefär 2 veckor. Hur kommer det se ut när jag har tagit av plåstret och det har läkt? Ja, då kommer det vara alldeles torrt. Och då kommer du behöva hjälpa kroppen och smörja på med lite fetsalva. Så att nu är det viktigt att man hör att du går hem och vilar så att kroppen blir stark. Ja. Så ses vi om 4 dagar. Ja. Ja, så blir det här bra. Ja.